Så, har vi nästa nordbor uppe i ringen, Aldo Colliander. Och här känns det tydligt att han är svensk, han är ju blond. Aldo har varit svensk mästare som amatör och han har 5 proffsmatcher nu med 3 knock, alla vinster. Och en jättetalang, men med Aldo är det lite sådär, antingen blir han världsmästare eller så kommer det gå till helvete. Jag har lite svårt att säga hur det kommer gå för Aldo. Men han har väldigt, väldigt mycket boxning i sig, det ser jag. Väldigt snabb och sådär. Sen kanske behövs lite mer träning med psyket. Motståndare Viktor Juhasz från Ungern. Och har redan blivit hårt träffad. Och släpper man in Aldos höger så där, då kommer det inte... Oj, där kommer en till nästan. Väldigt bestämt. Ja. Och Ungern kan inte vara en speciellt liten kille, för Aldo är ganska stor. Alltså, Ungern ser nästan större ut. 25 år gammal svenska, men ungaren är 30. Ja. Jag tycker det är en lagom ålder för en tungviktare att börja sin proffskarriär. Jag gillar inte att de börjar för tidigt med tungviktare, för att det är tufft i den här viktklassen. De väger 100 kilo och det smäller ordentligt. Och man behöver en viss mognad som människa för att greja det här. Ja, oj, vilken jobb. Snyggt. Fin rytme. Ja. Han ser lugn och bra ut här, Aldo. Han... Varierat i kroppen också. Ja. Fint. Ja. Och det här lovar jag kommer ta slut snart. Det finns inte en chans att den här ungen... Det räcker med att han får in en ren och det är på gång. Han är så höjt med hakan sig också, ungaren. Det är lönnersäcke akkurat. Ja. Han är för snabb, Aldo, och han slår hårt också. Du vet, de här killarna väger över 100 kilo. När de träffar rent, då sover man. Oj, ja. Tålmodig, allikeväl. Ja, jag tycker det ser väldigt lugnt och bra ut för Aldo. Oj, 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 oj. Stopp! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra, Aldo ser lugn ut här också, tycker jag. Bra. Bra, hetsar inte. Ja, nu tar han i lite mycket. Så slappna av och låt händerna gå bara. Ja, bra vänster igen. Det är liksom... Det är inte någon return här för den. Nej, men jag tycker han är lugn. Titta, han liksom... Ja. Se till att han öppnar upp sig. Slapp han! Ja. Du. Bara på kraft där. Får vi fortsätta? Mycket bra av Aldo, tycker jag. Ser lugn och sansad ut. 10 sekunder kvar då. Ja, då var det över. Ja. Icke mer vill denna domaren se, och det håller jag med i. Publikum sätter pris på det de så. Aldos sjätte match, 6 segrar. Och nu firar han också absolut ett mycket bra steg på vägen till att bli yrkesman. Ja, det där ska han vara väldigt nöjd med. Och han var lugn och sansad och sådär. Det... Ser den fina höjre över. Ja, ja. Och han har väldigt, väldigt mycket boxning i sig. Han är väldigt rörlig också för att vara så stor. Och han är en riktig karaktär, ska man komma ihåg. Det kommer bli roligt när han är uppe i titelfighter. Han är en jäkel på snack. Han är till och med värre än mig. Nach 2 minuter och 58 sekunder. Aus Schweden, Aldo Colliander. Ny obevisande seger då. Ja.
sen en liten hilsen till... Tack, Stuttgart! Hallå, Stuttgart. Lite karaktär i... Annars blir det trist.